heter ju Lennart Svensson, men jag har ju ett artistnamn nästintill som är Edhem. Jag kallas för Edhem och det började redan i skolan faktiskt. Och det är hela anledningen är att det stället där jag bodde och växte upp, det hette alltså Edhem. Min tid här på IP, det har ju att göra med vilken årstid vi pratar om. Och vi pratar om den årstiden som vi använder anläggningen, vi har träningar och vi har matcher, så här, då blir det ju väldigt mycket faktiskt. Det finns ju ingen riktig regel, utan en kväll som det är träningar och matcher här, då vill jag gärna vara här i god tid. Och då kanske jag är här klockan 5:30 och jag är ofta sista man här, och då kanske klockan är 9:30. Det är väldigt vanligt de vardagskvällarna så. På en sån här ort så hoppas jag att ingen funderar över vad skulle hända om inte idrottsföreningen fanns. För den är en sån himla självklarhet och den är säkert utav så stor betydelse så att jag hoppas ingen ens funderar, utan det är ju så att den ska bara finnas. Vi som har olika roller i föreningen, om vi är en styrelse eller vad vi än sysslar med, Vi hoppas ju egentligen att det här som vi gör ska vara till glädje för många och att det har en stor betydelse. Och vi tror också att det är så. Påverkar din tid på IP någon annan? Den frågan ska ställas till den som jag bor ihop med och har barn ihop med, min fru. Då får du ett avvikande svar. Min fotboll, den börjar inte här. Och i tidens IF och i det här sammanhanget, utan min fotboll, den börjar som man egentligen vill se på många andra ställen, spontan fotboll. Och där gjorde man massa såna här saker, fysiska saker. Och det slutade ju med, det var ju början till att man tog sig hit ner och blev aktiv i ett lag. Det här som vi har pratat om då, min roll i föreningen och det här som är här nere, det är ju alltså ett fullständigt ideellt arbete som jag skulle vägra bestämt att ta emot någon form av ersättning för. För att det funkar inte om i en sån här förening på sån här ställen om människor ska ha betalt för det här. En ordförande till hans IF försöker få allting som sker här att gå ihop i slutändan. Och det främsta uppdraget en ordförande har, det är väl att ungdomar i tiden ska få spela så mycket fotboll som möjligt. Och få kunna röra på sig så mycket som möjligt. Ja, Lennart är en väldigt karismatisk person och kan vara lite spännande att ha med att göra. Men han har ju sina mål och sin passion för att driva föreningen och få folk att spela fotboll, och det är berömningsvärt. Ja, Eden offrar ju väldigt mycket tid där nere och är här och fixar och grejer och gör så att andra inte behöver göra så mycket annat. Utan han sköter det mesta så att andra kan bara komma hit och ha det roligt. Utan honom så hade det blivit svårt för oss andra att få den här föreningen att fungera. Tränare i Tidens idrottsförening, är med på matcher, ser till så håller i mycket träningar,
se till så allting kring laget fungerar som det ska och sen det fotbollsmässiga då, hur vi ska spela och allt sånt. Edhem betyder väl ungefär allt för föreningen. Det viktigaste han gör är framförallt jobbet i det tysta som inte så många märker. Det med tvättning till exempel. Bara en sån sak och gå och starta igång elementet varje gång i klubbstugan innan det ska vara sådana saker och möten och sånt. Så det är mycket jobb han gör som mycket viktigt. Jag tycker att Lennart är en väldigt rolig person när han lägger den sidan till. Och ja, han är som han är. Mycket viktig. Om Lennart inte fanns så vet jag faktiskt inte om Tidens IF skulle finnas heller just nu. Ta med de där flaskorna sen. Mm. Mm.